de nominerade till jubileets nykomling är. Jubileets nykomling. Aron Lindström, alpint. Louise Etzner Jakobsson, dressyr. Olof Ryberg, friidrott och goalball. Alla tre såklart värdiga vinnare. Vi ska se vem som vinner jubileets nykomling. Vinnaren är... Att hitta nya mål i livet och på tävlingsbanan är en självklarhet för henne. Med två brons från Paralympics i Rio stod hon ensam för 20% av svenska truppens totala medaljskörd. Hon har åren efter sitt genombrott fortsatt sin framgångssaga med bland annat två EM-silver och är ett av Sveriges största medaljhopp inför Paralympics i Tokyo. Och vinnaren är Louise Etzner Jakobsson. Tack Maria och grattis till Louise som jag hoppas är med oss. Jaha Louise, du är jubileets nykomling. Ja, tusen tack. Var det väntat? Nej, det kan man aldrig vänta. Nej, jag tänker aldrig så heller. Utan det kommer som en jättestor glädje. Berätta lite kort, Louise, om din bakgrund i parasporten. Menar du innan jag kom in i parasporten eller? Ja, kanske varför du hamnade inom parasporten. Jag var med om en väldigt allvarlig olycka där jag skadade mitt huvud väldigt illa. Så att jag hade flera års rehabilitering och då var hästarna nästan det allra bästa för mig. Och sen var det min familj som tjatade på mig lite grann att jag skulle ta mig an parasporten. Och det var en jobbig process att acceptera hur pass skadad jag hade blivit. Men att gå med och gå in i parasporten, det är det absolut bästa jag har gjort i hela mitt liv. För att, vad får du när du är inom parasporten? Alltså jag får ju så otroligt mycket. Men jag jobbar ju väldigt hårt alltid för att träna och tävla och prestera och göra det bästa jag kan. Men jag har ju fått träffa så många fantastiska människor och jag har fått göra så många resor. Så jag har ju lärt mig så mycket mer och upplevt så mycket mer än vad jag aldrig hade kunnat få om jag inte hade gett mig in i det här. Du har gjort en otrolig resa egentligen och tagit två medaljer på ett Paralympics. Hur har resan varit efter det? Liksom, hur har den där själva stjärnglansen varit efter Rio? Jag tänker inte så mycket så, utan jag är ju jag. Jag fortsätter att jobba på. Jag vill hela tiden utvecklas, jag vill bli bättre, jag vill göra flera resor, jag vill prestera mera. Och att kunna få göra det tillsammans med hästar och min familj. Alltså bättre kan man inte få ha det. Men när du åkte till Rio, förväntade du dig eller tänkte du att det kan bli medalj? Ja, det tror jag nog att jag gjorde. För att jag ville ju gärna ta medalj. Men min första ritt presterade jag ju så dåligt så att jag blev så fruktansvärt arg på mig själv. För innan, det var ju fruktansvärt varmt första dagen och då var det så att innan jag gick in på banan så fick min häst så fruktansvärt hög puls. Och då kom jag ur min bubbla som jag normalt alltid är i. Så att jag minns faktiskt inte så mycket av den ritten. Men de andra där jag tog medaljer, de minns jag verkligen. För då red jag. Jag måste bara fråga, när du tar medalj eller när du så här vinner eller liksom lyckas med en bra tävling, får hästen någonting speciellt då? Bra fråga. Han får alltid någonting speciellt. Vi ser fram emot fler medaljer då, Louise, från ditt håll. Ja, det gör jag med. Fortsätt och träna på
inför stora uppgifter då framöver. Och grattis till det här priset. Stort grattis. Stort grattis, Louise. Tack. Jubileets nykomling Louise alltså. Tack Maria. Tack. Tack, det är extra roligt. Det är extra roligt att få vara med också och dela ut pris som gäller hästsporten. Mm. Ja. Vi som alltid är de med hästarna tycker det känns extra bra. Så det var lite roligt. Ja. Tack så mycket.